Detta är Studio Utlandstjänst. Den svenska Mali-insatsen har precis avslutats. Vi möter veteraner och ser bilder från ett nytt unikt filmprojekt om missionen. Vi ska också prata Libanon, som är tema för årets veterandag, och möta två mycket kända veteraner. Och så snackar vi om det unika bandet som skapas när man är på mission och hur man vårdar det när man kommer hem. Välkomna! I mars så halades den svenska flaggan i Mali. Och efter 9 år avslutades Sveriges militära insats till FN-insatsen MINUSMA. Om det ska vi prata idag. Välkomna hit Jesper Moldvik, Daniel Fracasso och Edvard Huvel. Tack, tack, tack. Daniel, jag tänkte börja med dig. Ja. Det var din första insats. Det stämmer. Vad är det som har gjort starkast intryck under tiden? Jag tror det som har gjort störst intryck är nog faktiskt tiden man spenderade ihop med sina kamrater. Och främst då min grupp. För vi hade jobbat några år innan vi åkte ner till Mali. Så vi var ganska sammansvetsade redan innan. Men sen förstärktes bara det under tiden där nere. Edvard, ur ett chefsperspektiv som officer, vad var de största utmaningarna? Så jag tror att jag hade ett rätt enkelt jobb, om jag ska vara helt ärlig. För kompaniet, vi hade som sagt jobbat några år tillsammans tidigare. Liksom, fireroom-mässigt så hade vi kommit rätt långt i den cirkeln. Och det gjorde att vi hade inte så mycket problem, om man jämför med vissa andra insatser. Men det är klart, det är en ny uppgift för mig som den typen av chef på den nivån. Man möter andra problem och insatsens karaktär är ju väldigt speciell. Jag har inte gjort en insats tidigare där man kommer så pass nära en motståndare eller där man jobbar på det sättet vi gjorde där nere. Så det var intressant men också svårt i vissa avseenden. Men som sagt, ett riktigt dugligt kompani gjorde ju det möjligt. Mm. Jesper, du har varit med och skildrat den här insatsen med hjälp av videokameran. Precis. Och nu är det premiär. Berätta. Ja, det är spännande. Det ska bli kul att se och få se vad alla andra tycker om det arbete som vi lade nere i Mali. Och det ska också bli kul att se att det här fantastiska förbandet och det här kompaniet man följde under en så lång tid och som man spenderade så mycket tid tillsammans med och se liksom att det här blir produkten vi får ut av det. Så att förhoppningsvis så kan alla andra se liksom den skillnaden som vi förhoppningsvis på något sätt gjorde där nere i Mali. Det är väldigt spännande och vi ska faktiskt låta oss ta en titt på trailern. Sen tar den så här en halv sekund till och sen så bara så här, det här är inte en övning, det här är på riktigt. Vi åker till ett av världens farligaste länder. Jag kan inte garantera att alla kommer igen, hela och rena. Det är nu stålsätter oss. Det här kan bli en mentalt jobbig dag, som ni säkert förstår. Antje 23! Akta barnen! Snäpp högerom! Med tidigt övrigt, individerna är på båten. De börjar paddla ut. Fan! Satan, de sticker i båtjävlarna. Man vet inte varför Daesh kom till just deras by. Vi vet det alltså att skapa säkerhet med golvfången. Visa upp oss, spänna rör. Det är jobbigt att veta att när vi är här är det bra, men så fort man lämnar så kommer de tillbaka. Gör det här någonting! Fyller er för en funktion! Vi måste ha kamratskap och medmänsklighet. Sätt ett stort värde på det. Och humor är det bästa vapnet mot att säga elände och ha tråkigt. Om man har liksom i galgen så har man Sverige fortfarande. Yeah. Vi viker aldrig. Vi sviktar aldrig. Vi är i Mali 15. Ja, det var ju dramatiskt. Det är ju en väldigt spännande serie som vi har framför oss. Jesper, hur var det att följa den svenska insatsen på det här viset? Det var
framförallt nytt och också på samma gång rätt så spännande i sitt sätt. För att helt plötsligt, förutom att man har rollen som presschef, så ska man också ha rollen att dokumentera det som sker. Och man kan ju inte vara på alla platser på samma gång. Så att förutom att man själv sprang ut med kameran, så tillsåg man även att ens kollegor som man var där med, som Fracasso och Kybeler, hade kameror. Så att den här serien är ju lite unik på det sättet att det är inte ett filmteam i sig som följer, utan att det är ju någonting som vi har skapat från insatsen. Flera olika individer som har bidragit med det materialet som vi kommer se. Minusma är ju en farlig insats och benämns som den farligaste i FNs historia. Jag tänker på dig, Daniel. Det var din första mission. Ja. Hur känner du kring det? Det var ju mycket tankar innan vi åkte ner. Speciellt, jag vet, minns midsommar 2021, så var det en attack mot ett tyst förband där nere. Och då fick man ju liksom, en liten veckaklocka att det är fortfarande farligt där nere. Veckan ni åkte ner så skedde det en attack på campen. Så man hade ju med sig den här känslan liksom från start. Men sen när man vänjer sig vid insatsområdet, när man varit ute några gånger, då man får ju en liten större känsla av trygghet. Men man måste ju alltid ha i bakhuvudet att det är fortfarande en farlig insats. Så att, man måste hålla koll på varandra och säkerheten. Edvard, jag tänker på det att du benämnde ju kompaniet som väldigt dugligt. Är det någon skillnad? För du har gjort tidigare insatser också. Med tanke på farligheten, att det var så farligt. Kände du någon skillnad där? Ja, men jag märker skillnad mot min första insats när man åkte med ett förband som inte hade jobbat lika mycket tillsammans tidigare. Nu är det kontraktanställda soldater. Det gör ju att vi ställer till del högre krav också. Men jag, och kopplat till det, så känner jag mig samtidigt trygg då. Eller kände mig trygg när vi åkte, för att jag visste att kompaniet hade koll på vad de gjorde. Allt från liksom hur man hanterar IED:er, alltså fiendens bomber, eller hur man hanterar en stridskontakt, en sammanstöt. Så på så sätt så kändes det ändå någorlunda tryggt i min mage. Vi hörde ju i trailern också att när vi är här så är det bra, men vi vet att de kommer tillbaks när vi åker härifrån. Hur kändes det? Det är såklart jobbigt att veta att det är så. Och det tog inte lång tid innan vi förstod att det var så att de här terroristerna, vi jagade bort dem när vi var på platsen. Men det här var ju deras hemterräng. Liksom. De tog ju tillbaka den terrängen så fort vi åkte därifrån. Men någonstans får man ju också tänka att det blev bättre den tiden vi var där. Vi kanske gjorde livet bättre för någon, eller vi gjorde att någon insåg att så här kan det faktiskt vara. Vi kan ha den här tryggheten som vi har när svenskarna eller FN är på plats. Och det tyckte jag, det är väl så man får tänka för att det ska kännas bra i magen. Ja, jag kan flika in det lite. Så var det när vi var i en av byarna då. Så var det en ur lokalbefolkningen som kom fram till oss och sa att det är skönt att ni är här, för då kan vi ta tillfället i akt och röka cigaretter och slappna av lite, för de får inte det när terroristerna är där. Då spela musik. Spela musik också kan de göra när vi var på plats. Men det slutade de med så fort vi åkte därifrån. Hur upplevde ni vardagen? För det måste ju bli en vardag även på insats. Ja. Vad gjorde ni? Det är nog väldigt varierande beroende på vilken befattning man har såklart. Men vardagen inne på campen var ju mycket rutintjänst. Och jag tycker ändå vi var rätt duktiga på att ta de pauserna vi behövde. Jesper här ordnade LAN. Så att man kunde sitta och lana på kvällarna. Och ute i fält så såg det ju likadant ut för alla. Men jag tycker att rutinmässigt så funkar det väldigt väl. Jag uppfattade ingen större tristess, utan vi låg på relativt bra nivå. Både kopplat till personalens stridsvärde och materiellens stridsvärde, som är kanske det som går allra hårdast, skulle jag säga. Ja, så var det. Inne på campen, det var ju som soldat då. Det var ju ta hand om utrustningen, fordonen. Det allra viktigaste, se över vapen dylikt. Men sen när vi var klara med det så kunde man ju ta lite lugnare, träna, sola också. Vi är ju svenskar, så vi tog tillfället i akt att ligga ute och få lite solbränna. Edvard, vad tänker du på nu när Mali-insatsen är avslutad? På ett sätt känns det bra att vi är därifrån. För jag uppfattade inte på slutet att Mali i sin helhet ville ha oss där. Och det är ju på grund av ledarskapet och att man har vänt sig mot Ryssland och tagit hjälp av Wagnergruppen bland annat. Och då känns det inte som att vi ska vara där och riskera svenska soldaters liv.
Samtidigt så känns det väldigt jobbigt för de man mötte på lägre nivå, alltså de civila. För jag vet ju, eller vi vet ju vad som kommer hända med vissa av dem nu. De kommer inte få det bättre, utan de kommer få det sämre. Så ömsom vin, ömsom vatten kan man väl säga. Jesper, vad tänker du? Det är väl en, jag tror du satte orden rätt så bra på den liksom. Men jag tror att man, den största känslan som jag drog med efter insatsen var någon form av känsla av otillräcklighet. Och den känslan kunde man väl känna när man var på plats och vi försökte göra saker liksom. Man vill göra mer, man vill alltid göra mer. Och om man då blir motarbetad med saker som att Wagnergruppen kommer in i bilden och kanske ja, en regering eller motsvarande som kanske inte ser lika önskvärt på vår närvaro, så är det så här, det kommer sluta med att den som lider är människan på backen liksom. Vi har kommit hem och vi har det bra, men de kommer fortfarande vara kvar där och ha samma problem som fanns där, oavsett om vi är där eller inte. Är det Daniel? Nej, men jag håller med det som sagts tidigare. Och speciellt med frustrationen. Det fanns ju även ett skikt av byråkrati från FN som kunde leda till viss frustration när man var där nere. Men ja, man får hoppas att man kan göra det de kan. Men så som det ser ut nu så verkar ju tyvärr gå åt det sämre hållet. Mm. Och jag tänker att, ja, som sagt, nu kommer ni ju bli filmstjärnor. Och det vankas premiär. Så Jesper, vad har du för tankar här kring premiären? Jag tror att min största tanke, och det är väl den tanken vi har dras med de här 3 åren som vi har planerat det här, det är väl att det vi vill göra med den här serien är att på något sätt försöka göra en skildring av en insats som veteraner och anhöriga kan känna sig så nära anslutna till som möjligt. Även om det är att man har varit i Kongo, Cypern, Kosovo eller på det här, så hoppas jag att det finns någonting på serien som är att amen, kamratskapen eller känslan av att vara borta, att det finns någonting som många kan koppla an till. Så att jag ser fram emot när den ska, eller nu när den sänds så att säga. Ja, det gör nog alla, höll jag på att säga. Tack så jättemycket för att ni var med idag. Tack. Tack. Temat för årets veterandag är FN-insatsen Unifil i Libanon. Det var 1978 som konflikten med Israel eskalerade och svenska FN-trupper baserade i Sinai fick omgruppera till Libanon för att skapa lugn till andra FN-trupper han dit. En av veteranerna därifrån var Stefan Borg. I Libanon var det ju en krigsliknande situation där det pågick strid på flera olika ställen. Och där även vi blev utsatta för direkt eller indirekt beskjutning. Så att det var en helt annan situation med många osäkra moment. Redan den första veckan så kom det ett chockbesked. Vi fick då höra att en patrull som var ute och körde med en terrängbil hade gått på en mina. Chefen i den patrullen, fadjunkaren Karl-Oskar Johansson, hade dött av en minsprängning. Det var ett väldigt tungt besked och jag kommer aldrig att glömma den samling som vi hade då i kompanihögkvarteret där vi fick en redovisning för vad som hade hänt. Det fanns ju de som hade skrivit på kontrakt för att åka till Sina och göra det uppdraget som inte ville vara kvar. Det fanns sådana. Men i slutändan så stannade alla utom några enstaka. Det var några få som flyttade tillbaka till Sina. De flesta andra, eller huvuddelen av styrkan som ju var över 240 man, valde att stanna i Libanon och fullfölja det här uppdraget som ju då var att förbereda för andra nationer som tog över. Det är inga räddningsarbetare, det pågår ingen röjning. Det är också en uppvisning av det allra senaste av rysk militärteknologi. Den väpnade milisens MAAPs närmaste vägspärr. Den här bandgående artilleripjäsen bakom mig. Där dödades ett barn och ytterligare 7 personer skadades.
efter Libanon så bestämde jag mig. Och ett av skälen var just att jag träffade mycket utrikeskorrespondenter och andra journalister som jag genom min befattning då fick guida och visa runt. Så jag tänkte att det här var ett bra sätt att fortsätta resa, för det var reslusten som drev ganska mycket med både vad gäller den här internationella militära tjänsten och även journalistiken. Före jul så åkte jag faktiskt, och det var första gången någonsin, då åkte jag, för jag hade tid över och bonuspoäng som jag måste göra av med. Då tittade jag, vart kan jag komma? Jo, Beirut. Så jag flög till Beirut och så var jag där en vecka som turist kan man säga för första gången. Och det var rätt häftigt, för jag gillar Libanon. Det är ett otroligt komplicerat och just nu ganska tragiskt land, för det är så mycket som går fel väg. Men jag gillar människorna där, de lever liksom för dagen. De är kanske tvungna att göra det. Stefan Borg, utrikeskorrespondent och Libanon-veteran. Unifil-insatsen pågår fortfarande och har hamnat i hetluften flera gånger. I mitten av juli 2006 förvärrades läget då Israel blockerade Libanons hamnar. Som svar på detta så begärde Libanon hjälp från FN. De skulle hindra blockaden och tvinga fram en vapenvila. Sverige bidrog med vår militära flotta. Först genom HMS Gävle och sedan med HMS Sundsvall. Mikael Valentin Åström träffar en av utlandsveteranerna därifrån, nämligen vår nuvarande marinchef. Precis, och nu sitter vi här tillsammans med Eva Skog Hasslum, dåvarande fartygschef på HMS Sundsvall och idag kontramiral och marinchef. Mm. Så Eva, vad var ditt starkaste minne från den här tiden? Det är besättningen. Sammansvetsade besättningen. Det är absolut det starkaste. Alla relationerna, allt det svåra, jobbiga, vad roligt vi hade. Sen är det väl precis så med allting att man glömmer det där tråkiga. Och för att kanske påminna lite grann så har vi faktiskt ett klipp från HMS Sundsvall där du var fartygschef. Vi ska ta och titta på det. Det som är slående är just det här med att nu är det skarp verksamhet. Alltså det finns ett hot där som är rejält. Det närmaste hotet vi har kommit tidigare, det är när vi deltog i ubåtsjakttidens glada dagar i slutet på 80-talet, början på 90-talet. Och det här är ännu skarpare än det då. Maskinbanden. Kommer jag alldeles strax avsluta det? Ja. Men jag har inte fått någonting eller? Nej, men jag har inte fått något. Stora skillnaden med här och hemma är att hemma så har vi värnpliktiga. Det är värnpliktiga och officerare. Här nere är det sjömän, alltså anställda före detta värnpliktiga ska jag säga. Och officerare. Man är ett tajtare gäng. Dels för att man känner varandra nu sedan i vissa fall då 2 år tillbaka. Hela besättningen. Och det är ingen utbildning utan alla har ett jobb att sköta. Vi bedriver ingen utbildning så som vi gör hemma. Så det är en större ska jag säga, klyfta då, naturligt, mellan officerare och värnpliktiga hemma. Och det där var alltså bilder från stridsfotoavdelningen från ML02 och Eva. Kan du ta oss tillbaka till den här tiden? Vad hände utanför kusten här på Libanon? Det var spännande. Det var ju på allvar. Och det där var första gången på länge som vi hade en sån allvarlig situation. Alltså ombord som är verkligen skarp på riktigt. Och man under en längre tid verkligen fick prövas i det vi alltid har övat i. Sverige var det enda icke-NATO-fartyg som var med i den här styrkan, vilket satte oss i en speciell situation såklart. Många gånger var det faktiskt en positiv situation därför att vi kunde göra saker som kanske inte någon annan kunde. Men vi hade basen på Cypern i Limassol dit vi gick för att bunkra och återhämta. Och sen hade vi ungefär på veckobasis då, så ungefär en vecka patrullerade vi libanesiska kusten då. Och med den säkerhetsresolutionen som fanns 1701 så såg vi till att det var säkert för sjöfarten att passera in och ut i libanesiskt territorium och säkerställa så att de fick de förnödenheter som de ville, men också att se till och försöka stoppa den vapensmugglingen som eventuellt förekom. Någonting som jag ganska nyligen fick lära mig, det var ju faktiskt att det hade ju varit raketbeskjutningar mot både en israelisk korvett men också ett egyptiskt handelsfartyg. Vad hände där? Ja,
men precis. Och det var ju ett litet startskott också i då sommaren 06 när det här hände. Att det fanns ett sjömålsrobothot inifrån Libanon. Inte Libanon som stat kanske nödvändigtvis, men inifrån libanesiskt territorium. Och det är ju bland det värsta vi kan åka ut för. Så det blev, under vår tid där nere så blev det det värsta hotet. Det var det farligaste vi kunde åka ut för. Kanske inte det troligaste, men det farligaste. Och då gäller det att se till att vi hade en organisation ombord. Vapen, sensorer, träning, metoder som gjorde att vi faktiskt kunde klara av det. Och att träna så på en enskild uppgift, att kunna motstå ett robotanfall, det är intressant. Alltså man blir väldigt, väldigt skicklig på det. Vi drillade det här varje sjövakt, var sjätte timme. Så drillade vi och tränade vi inför ett eventuellt kommande robotanfall. Det här var också den första maritima insats som jag förstod i modern tid för Sverige. Ja, det var det absolut. Och framförallt någonting som var historiskt var ju att när Unifil fick uppgiften utav FN att göra det här, så är det faktiskt också så det är första gången FN har haft en maritim styrka. Så det var ju historiskt att Sverige faktiskt fick vara med på första gången som FN satt igång en sjöstyrka. Och även om jag då fick den stora förmånen att åka som nummer två, för det är alltid tufft att åka som nummer ett, man ska skapa alla rutinerna, så kommer jag ju ner till ett litet dukat bord. Men det var ju ändå väldigt, väldigt nytt för den marina kontexten att åka iväg. Och sen har vi ju, det här har ju följts på Adenviken, ME-insatserna 01-04. Och vi har haft Chad, där amfibieförbanden var i Chad, TD01. Och sen har vi varit med både amfibieförband och logistikförband, men också våra röjdykare har varit i Afghanistan och Mali och Irak. Så att marinen har ju funnits i en internationell kontext, men just det här med att ha fartyg till sjöss internationellt, det var väldigt historiskt. Tack så jättemycket, Eva Skog Hasslum. Och till er som har möjligheten att komma till veterandagen på Gärdet i Stockholm den 29 maj, så kan ni höra Eva Skog Hasslum prata om sin tid från HMS Sundsvall och ML02. En av de sakerna som slog mig när jag lyssnade på marinchefen var att det första hon lyfte fram var det starka bandet som skapades mellan besättningen. Det band som man får när man är ute på insats och tjänstgör i komplexa situationer. Kamratskap, det är något vi ska prata om nu. Och med mig idag för att prata om kamratskap har jag Ingela Lind från Sveriges Veteranförbund. Välkommen! Tackar! Ingela, du är ju veteran. Ja, det är jag. Berätta. Jag har varit ute på två olika missioner. 93, 94, 94, 95, i början på 90-talet. Så var jag i Zagreb i Kroatien på ett stabskompani, där gick 04. Jag jobbade som assistent och ett vakthavande befäl. Och då var vi i 16 olika nationaliteter, så det var ju väldigt spännande. Jag var den enda tjejen där också. Sen var jag nere i Bosnien, i Tuzla då med Nordbat 2, under den tredje missionen där, BA03. Och jobbade också då som vakthavande befäl assistent till vakthavande befäl. Hur kändes det då att komma hem efter att ha levt så nära alltså sina kamrater, det sociala sammanhanget? Vad är skillnaden? Nej, men det var jättejobbigt, för att man är inte riktigt samma person när man kommer tillbaka. Jag kommer hem till min hemmiljö, men det är inte jag som är där, för att jag har förändrats. Så det tog ganska lång tid innan jag kunde akklimatisera mig igen. För det är ingen som orkar lyssna när man vill berätta, utan de tror väl att man har varit på någon liten semester där. Eller så. Det var inte riktigt det. Så det var jobbigt. Jag tänker på Veteranförbundet. Det är väl ett bra sätt att hålla kontakten? Det är ett jättebra sätt att hålla kontakten. För det finns ju i hela landet. Från Svenska Veteranförbundet finns i hela landet. Det är 27 föreningar från Boden i norr till Skåne i söder. Och där finns det ju alltid någon man kan träffa. Så oavsett vart man bor så kan man alltid ta kontakt med en lokalförening där. Och träffa andra som har gjort utlandstjänst också. För att även om man har ett speciellt band till den som jag levde så nära under. Vi jobbade och levde ihop i nästan 8 månader. Och det kanske inte alla har gjort. Men det blir ju också väldigt, vad ska man säga, även de som inte har man gjort samma mission till, så har man ju också ett band till.
För det märker jag också i mitt engagemang i Sveriges veteranförbund att när man träffar andra veteraner så det finns liksom en viss kontakt där. Mm. Och vad kan man ha för aktiviteter? Vad kan man göra hos er? Det är olika i hela landet naturligtvis. Man kan gå på en bar och dricka öl eller man kan gå en promenad. Det är oftast också firande överallt när det är veterandagen den 29 maj. Det har varit mycket invigningar av veteranmonument runt om i Sverige. I Skåne har vi ganska många. Jag var själv med och invigde eller ordnade invigningen i Malmö förra året. Och det finns hur många aktiviteter som helst. Det är bara fantasin som sätter gränser. Och jag ska passa på att i sammanhanget nämna idrottsveteranerna som också är en rikstäckande organisation för veteraner som skadas fysiskt eller psykiskt under tjänstgöringen, både internationellt eller nationellt. Så de har ganska många olika aktiviteter och bland annat en populär fjällmarsch som brukar vara riktigt spektakulär. Och de tar också emot stödmedlemmar i det här. Och jag tänker att det kan ju ta lite tid att engagera sig i förbund och sådär. Ja, absolut. Det kan det göra. Nu är jag väldigt aktiv i Skåne då, i Fredsbaskerna. Så sitter styrelsen där sedan något år tillbaka. Och man behöver inte engagera sig så om man inte vill. Men man kan vara medlem eller medlem då som aktiv. Eller alltså att man har varit har gjort utlandstjänstgöring. Men man kan också vara stödmedlem. Och det kan alla vara. Det räcker att du vill vara det bara för att stödja den verksamheten som vi har. Ja, så jag behöver inte vara veteran. Utan nej, jag. Precis. Inte som stödmedlem. Nej. Men vad har du för råd till de som vill vårda liksom, relationerna till till insatskamraterna? Ja, det är ju absolut att ta kontakt med dem. Eller gå med i en förening helt enkelt. Det tycker jag är jätteviktigt. Om man känner att man saknar det här livet. För det är ju väldigt speciellt. För den kamratskap som man får där och liksom är, den är ju annorlunda tycker jag än en vanlig kamratskap. I och med att du ofta bor och jobbar nära varandra. Du är med om många olika saker som kan vara väldigt jobbiga. Det är beskjutningar, du lever ett kampliv. Det är väldigt enkelt samtidigt därför att du behöver inte fundera på hur du ska klä på dig. Du sätter på dig uniformen och du behöver inte laga någon mat eller sådär. Utan du har den här biten och sen kan du engagera dig i olika saker och du har ditt jobb. Och den kamratskapen blir väldigt specifik. Det är skratt och gråt och det är glädje och sorg och så. Så att det är under väldigt specifika omständigheter helt enkelt. Så rådet är att ta upp luren, absolut. Håll kontakten. Jajamän. Tack så mycket Ingela. Tack själv. Och med detta sätter vi punkt. Vi rekommenderar nästa episod av Studio Utlandstjänst där vi pratar med civila kollegor som har tjänstgjort utomlands. Titta också på Fredssoldat-serien från Mali. Och självklart, följ veterandagen den 29 maj. Vi ses!